Hey, what's going on, troops? Gendead Commando here, and welcome to the channel, guys. Today we're going to be reacting to the third episode of the Swedish in Afghanistan, Krig for Fred. I don't know if I'm pronouncing that right, but I was told I was pretty close before. And yeah, guys, I hope you enjoy this. Before we get into it, we're going to go through the usual admin points. You know what to do. Please smash the like button. Please subscribe to the channel if you haven't already, hitting that notification button along the way so you get notified each and every time that we go live, guys. Also, if you want to join the community and have a chat with myself or anyone else among that community, please join the Discord. The link is in the description, guys. All right, just click on there. Brings you up a load of list of links, all right? And yeah, Discord is a fantastic community. You can also recommend me content on there if you want me to react to it, guys. But without further ado, let's just get straight into this one. We're not going to be messing about today, talking too much. Straight after this video, we're going to be going live on Twitch. So if you want to see me in action on there, playing some games with our community, join the Discord and you'll get notified, guys, and join Twitch. But let's just do this. Whoa, that is a lot. 100 policemen are killed in Afghanistan. Jeez, that's insane, guys. I'm struggling to get my brain around that. 100 policemen are killed every month. It didn't say in Afghanistan, but obviously this is a documentary of Sweden in Afghanistan, so I'm assuming that it is Afghanistan alone. Yeah, I used to be, you know, I specialised in the Royal Marines as a Royal Marines Service Police Investigator, so that hits home a little bit, that, because it's pretty close to my heart, guys. Vi har påbörjat söket I framförallt östlig riktning för att kolla att vi inte har någonting I flanken och att inte vi har något problem med hela landingssajten. Målet är att man ska kunna göra ett sök på masten för att denna för incidenten är ett bra näste att hålla till. Hotbild. Okay, so they've been tasked to go out then, guys. A potential nest for enemy insurgents is the place that they're going to go. Things could get a little bit heated, all right? This documentary is definitely a lot more, how can I put it, action-packed than the Finland one, I must say. So I'm looking forward to seeing what this episode is all about, guys. It's right up there with one of my favorite documentaries, this. So peace, Sweden. I love you guys. Den är hög vid okänd terräng. Och då får vi bara anpassa marschhastigheten på det sättet. Vid eventuellt sammanstöt. Gruppera Sierra Golf och Golf X-ray mot elden. Hotel X-ray. Beredd att ta emot eventuellt skadade och transportera dem ner. Vi försöker täcka så att vi har skydd för er del också. Fråga. Tell me if I'm right here, guys. Anyone who served in the military, whenever someone in charge goes, any questions? Everyone's thinking about questions and everyone has one in the head, but you know, whether you see it or not is another thing. Everything good? Everything okay? Everything good? Yeah, okay. Even if it's not, the answer is yes, guys. Bra. There we go. Krig for Fred. Yes. Let's go. War for peace, guys. I love this series. So it looks like they're at a police post of some sort, and I wonder if it's going to be a policey episode. We'll see. How are you feeling, Wahid? How are you feeling? Fine.
fine. Yeah. I told him the lights are itching. Yeah. I told him to take off the coma. Hey, he's a cheeky one, isn't he? The lice is itching. Took it well though. Yeah. Because he was like, Wahid wears the coat even though it's 30 degrees outside. It's always cold. Tillsammans med afghansk polis och militär försöker den svenska styrkan skapa säkerhet i området. Operationen går ut på att bygga upp ett starkare försvar mot talibanerna. Svenskarna har varit i byn tidigare, men efteråt kom talibanerna och attackerade polisposteringen som hämnd. Två poliser dödades. Jag var i rummet här. Jag kom ut från rummet. Och jag hade en soldat som var i den här skolan. De tog honom. Och de sköt mot min soldat. Min soldat blev skadad och dog. Precis, jag skulle springa. Jag kom ut i rummet. Då jag blev beskjuten. Vet du hur många det var som kom här? Mindre känner för att den köpa. Enligt en information som jag har, mellan 150-200 personer har varit beväpnade runt omkring posteringen här. That's a lot of people, guys. And on the ratios that we would use, certainly in the Royal Marines and in Sweden, you know, those numbers are going to be almost unfathomable to put that amount of boots on the ground. So definitely, I don't even know if they'd go nowhere near that. You wouldn't touch it unless you had at least 4-1, at least an air support and artillery support. So I don't know, man, that's a lot of armed personnel around that area. Whether they'll go in there or not is another matter, I would say. Som vi ser från det här hållet, vi tog emot mellan 20-25 stycken RPG-raket. Folket från byn när jag låg i backen, jag har på att blöda min fot. Folket har kommit från byn till mig. So it's been absolute carnage, guys, obviously. You know, they were surrounded by loads of men, mortar attacks, RPGs. What do you say, about 25 of them or something? It must have been carnage for these guys. Vi kommer att ta hand om dig. Vi kommer att transportera dig till sjukhusen. Du tillhör folket. Självklart känner man ju ett ansvar för det, att det skedde någonting, alltså repressalier efter vi hade lämnat platsen här. Vi skulle ju bara öppna vägen ner hit i syfte att polischefen skulle komma ner och sen skulle polisen lösa ut säkerheten. Dock så blev det inte riktigt som vi hade tänkt oss där och polisen gjorde inte så som vi hade kommit överens om. Det var en dålig erfarenhet, men samtidigt så ser vi bara möjligheter till förbättringar på samarbetet och de kommer att göra sitt bästa i alla fall för att lösa ut säkerheten här. Om det är så här att jag måste säga till er, om jag hade mycket soldater här, jag hade aldrig överlämnat det här. Jag hade kämpat till min sista droppe av blod för att behålla den här posteringen. Ja, jag måste säga det att än en gång att vi beklagar så hemskt mycket dina modiga soldater som blev martyrer. Och vi är jätteimponerade av dig och tycker att du har gjort ett strålande jobb här och verkligen gjort vad du har kunnat. Tack för det. Jag finns till er om ni vill fråga något. Hey, troops, as among all the bad stories in this place, man, just look at that backdrop there, though. You know, the certain parts of Afghanistan is absolutely breathtakingly beautiful, you know, but the atrocities that happened there and are still happening there is, it's hard to get your brain around it, man, it really is. Yeah, he says in the antenna,
There's the mosque. There is a room. Actually, we can expect insurgents there. Yeah, in the room, yeah. So it could get heated now, guys. Obviously, there's they expect an enemy insurgents. So, yeah, let's see what goes. We're gonna do a road record with one of our weaker. Just nu så håller vi på att kolla hur långt upp det kan komma med våra fordon. Ana har redan gjort avsittning och gjort fordonsavlämningsplats här. Men vi har lite bättre kapacitet med våra fordon. Därför kollar vi om vi har möjlighet att ta oss lite högre upp. If we got some injured soldier, we're gonna have this as a heli site. So if we're gonna have a helicopter, you have to move all the vehicles so the helicopter can land here. Mitt jobb här nere är att mentorera en kompanichef och han är kapten och det är min motpart så att säga. Det är honom jag mentorerar och stöttar. Så att jag som mentor måste ju ibland välja vilken position jag ska vara i. Var är det mest behov av min support? So he's basically overshadowing him, guys, all right? And that's a lot of Sweden was actively involved in a lot of the mentoring roles over there. And I put that down to a lot of positive things, but one of the positives that I've seen the Swedes do quite effectively is they've got a real good teaching mannerism. And I learned that from the Jägersoldat series, which was really, really successful, guys, on the channel. I got to see how you guys actually taught your students and individuals. You got a real good way about yous, all right? And I was actually really, really impressed with that. And, you know, I'm not surprised to see you guys here in a mentoring capacity at such a high level as well. I'm not surprised at all, guys. It's definitely a pro in your armory, so to speak. En sån här uppgift som idag så gör jag störst nytta framme där vi eventuellt förväntas stridskontakt. Det är ett utsatt läge där. Kikare. So again, there he's taking the proactive way and he's doing it the true leader way and he's leading from the front. Okay, guys, and I've always said, if you want to see what your leader's like, if you want to test him out, does he lead from the front or does he shout from the rear? You'll get a good judgment of how good that person is. Ja, det har du. Vad bra. Du behöver inte påminna dig. Ja, du var där. Ja, jag kom på det nu bara. När jag gick runt hörnet så. Hur har de sett någon mast? Nej, inte vad jag har förstått. Det här är en stor utmaning. Ställs stora krav på mig och mina soldater för att vi lever och bor med afghanerna och vi är med mycket om dem. Men också så får man en trolig relation till det kompani man följer. Thing is, if there's enemy insurgents there and they're seeing that lot coming their way, if there wasn't that many of them, you'd expect them to be long gone, okay, guys? They're going to have someone looking out on that position, 100%. So, because they have got the high ground, they might be more inclined to fight. But with the air support assets that the Swedes have got, it would be stupid. So, I'll be honest, I'm not expecting anything from this now that I've thought about it, but we'll see. 2345 meter. Det är bara snöbrädan som saknas. Ska du ha med den i mitten då? Beautiful man. Det här som kallas för mytobilder. Det här är mytobilder. Fasen är på mig just. Vilket då? Duty photo, you gotta have one. Duty photo. I'd do exactly the same, guys. Har du uppfattat, Victor Golf? Har du fått den orienteringen? Golf X är hyfsat nära skottlossningen. Kom. Samtliga uppsättning, marschfärja, klart slut. Det händer nu, vi har skottlossning från höjden förmodligen och vi har... Okay, so shots have been fired, guys. Maybe I was wrong. Maybe we are gonna see something. Vi har avsutten personal som är bakom höjden.
nedanför den stora mittenhöjden. Vi kommer nu framrycka med våra fordon. Vi har ett fordon som understödjer därifrån. Vi kommer framrycka för att understödja deras fortsatta framryckning. Det var hyfsat nära att ta dem. Jag har ingen uppfattning om nedslag eller någonting, utan det var hörselobservation. Nedanför striden träffar en grupp svenska soldater lokalbefolkningen. Svenskarna vill veta hur många talibaner det finns i området och hur byarna ska försvaras. Ett alternativ är att bygga upp ett hemvärn, ett så kallat arbaki. Männen i byn ska få vapen och lön från regeringen så de kan skydda sina byar. Jag litar inte på någon här. Det är farligt. Det finns insatser. Vid moskén har traktens äldre samlats för att diskutera frågan. Salam alaikum. Vi tar av oss gängen. Ja, vi tar av oss. En sån här skada fick mig honom. Jag säger, det här är moské. Moské, man tänker på Gud. Absolut. Man, Turan Gustavast? Nej, men Turan har mycket mycket. Turan Gustavastan, afsar ravabete umri. Right, guys, I'm just going to say this. Obviously, out of respect, you've got to take your shoes off and boots off in a mosque. But as a soldier, I would have felt really, really uneasy with that. Although I would have done it for respect, of course. But especially if you're in a heated environment and you're going off and there's loads of potential enemy in the area, I'd want to have my boots on, guys, just in case I needed to quickly get out there. That would make me feel really vulnerable. I don't know what you guys think watching. If you would feel the same or you'd feel any different, let me know in the chat, guys. And if you've made it this far through the video, please smash that like button and please subscribe to the channel, troops. Och just vi som är här nu idag, vi kommer alla ursprungligen ifrån Sverige. Och anledningen till varför vi är här nu tillsammans med polisen och armén, det är ju för att säkerställa att det inte ska finnas några dushmans här i byn och i norra delen av distriktet Koistanat. Skulle du kunna berätta lite grann om byn? Det är så här att vi vill ha frihet och lugn, att få folk kunna leva i den här byn. Hur är det med polis? Vi har ingen polis, vi har arbaki. Hur många arbakis har ni här i byn? Senafär. Vi har sagt till talibanerna, gå till provinsen. Vi är folk som har ingen pengar. Vi är folk som kan inte ens försvara oss. Vi har tre stycken vapen. Vi tre, fyra månader sedan, vi är arbaki här, tre personer, tre stycken vapen. Men de har inte betalat till oss någonting. Jag måste fråga er, är det verkligen rätt tre personer att försvara den här byn? Är det verkligen möjligt att tre personer kan försvara den här byn? Jag frågar. Nej, det tycker jag inte. Ibn kommandant säger att senafar kafi nis. Senafar arbaki kafi nis kamas. Men som jag skulle komma till då. Nu har ju polisen fattat beslutet då att man ska ta och anställa 300 stycken arbakis i Koistana. Då kommer man ju att kunna ha mer än tre stycken här, så att det kommer att bli bättre. Istihdam bekunan, maash beishun bedan, maash bedan be peisam shoma adamay dilawar darid amatun. Kay diyor. Kay. Så samverkansofficer, så är det otroligt viktigt att man bygger upp relationer med de människorna som man arbetar med, på grund av att det är alltid lättare att öppna upp sig för en vän än för någon som man inte har förtroende för. Det som kan vara... Yeah, that's true, guys. That's true. You know, diplomacy is the way forward in these matters, especially as a liaison officer. 100% agree with that. Det är svårt här är ju att vi har lite olika definitioner på vad som är lögner här kontra i Sverige. Det finns ju givetvis undantag som bekräftar reglerna, så det vill säga folk som är ärliga och säger sanningen till en, men det är svårt att bedöma vilka det är innan man har byggt upp den här relationen, så att man faktiskt då vet vem personen i fråga är som man arbetar med.
När insurgenterna har varit här i byn och har försökt då få mat och annat, hur många har de varit då? En person säger att de är 100 personer. Folk är inte säkra. Mm. När det är en person de säger 50, när det är fem personer de säger 500. Mm. Mm. Och det, vi kan inte fastställa antalet. Nej, jag förstår. Right, back to the mast, guys, where there was some action. Let's go. Uppfattat, säger de, påbörjar framryckningen. Klart slut. Ser golf fel ställning, golf X-ray framåt. Ta nästa. Det största hotet vi har nu när vi gör den här anfallsrörelsen, det är ju framförallt att de... Yeah, they've definitely got the high ground, guys. There's no disputing that one. But with the arsenal that the Swedes have got with the Afghan National Army, the weaponry, the air support, communications technology, the skill set and the professionalism, yeah, I think it's a hard match for anyone, guys. De har höjden. Vi har ingen information hur stor styrkan är. Men en höjd är alltid lättare att försvara. Skottlossning. Yeah, shots fired. Skottlossning. Fortsätt limma, du tar eldställning där jag står nu tills jag är klar. And another thing, obviously they're going to be thinking that this, they've got to be worried about IEDs as well. There'll only be one route up there and one route down, guys. So that would definitely, I would have thought, be rigged. På nästa kurva så jobbar vi terrängparti i taget. Vänta, out. Fortsätt lima, framryck, klart slut. Säga lima, kom. Det skjuts hela tiden från höjden. Vi har ingen visuell kontakt med den mast som vi är slutmålet för anfallet. Det är väldigt svår, överskådlig terräng. Vi ligger på en serpentinväg där vi har en bergmassiv på sidan om oss. Där vi har troligt bedömt vår fiende. Från Sierra Golf uppfattar då att då har vi eltillstånd om vi hamnar i strid vid antenna. Over. Fortsätt lima, framåt. Strax innan vi får visuell kontakt med antennen så står det ganska klart för oss allihopa att vi måste ta höjden aggressivt och offensivt för att ha en möjlighet att ta den här. Ja, eld från höjden, jag ser. Vänster compounded! Look! Yes. Yeah, they're going to start unleashing hell on them now, guys, right on that position. Okay, so there's enemy up there. Oh, no. That's the Afghan National Army. Jag repeterar, Anna tar terräng upp i nordlig riktning. Fortsätt lima, golf X-ray svara, klart slut. John, den höjden där också. Har jag sett det? Kan det varit något? Ja, jag såg nu. Ja, nu skjuter jag vänster, lilla höjden. I'll tell you something, guys, as well. Fighting uphill is one of the hardest things you can possibly do. It is horrendously hard, and that looks like a massive hill. The Afghan National Army are going up the left-hand side there towards the top. They're gonna struggle, guys. Okay, they're gonna be blown out their arse. Their lungs are gonna be blasting, especially if they're getting up there with speed troops. So I feel for them right now. Dan. Remy, Peter, contact. Rob. Fire support down, that's exactly what's needed. Keeping their heads down as the air near flank them.
some mortar. Mortar fire, yeah. Grabbing on troop. Hey, come in. Grabbing on troop on the compound. And the antenna. The antenna. Yeah, take up the top. Yes, it's 400 meters up to this that hill. You want to shoot 2,000 meters in front. Then you're gonna miss. He says he just wanna make sure himself do not injure any of us. Yeah, I agree. Uppfattad ni? Wait. Vi har personal i båda compounden. Du har rätt uppfattat, kom. We're gonna push forward with our vehicles to the antenna. I don't want you to shoot if you don't feel you can handle it on that hill. Mega ke mo merim taraf antenna. No, it's ceasefire because we have our own troop. Värsta initiala första striden, så får vi se om de får förstärkning så kan du komma med liksom. Men första anfallet är klart. Vi har tagit terrängen. Nu kommer vi ta höjderna, säkra höjderna därifrån. Yeah, so I didn't mention anything about killing any insurgents or anything, so I don't know if they've taken the land just by progressing up there with the fire support going on, but it looks like there's still other insurgents on the other positions, so we'll see what happens from here, guys. So the Afghan National Army is defending up there, ANA and ANP as well, so they're working together as well, troops. There's a lot of friendlies on the ground at the moment. I don't think there's going to be any enemy insurgents there now. They'll have gone. ANP, compound här uppe. Fortsätt lima stridsparet vi har där i den riktningen. Palm och Bibon i den riktningen borta för kamphallen. Bra. Tobbe! De har visuellt Jonas och Palm. De bekämpar. Han tar det. Orienteringen. Ja, jag kollar direkt samverka bara. What was that? That was a rock. That was an RPG or something. That's what it was. Right. So straight away, Afghan National Army. Their drills is different to us. Certainly in the Royal Marines, I know the Swedes are all over their skills and drills as well. That weapon system's got bipod legs for a reason, and he's using his basically the ammo cartridge in which you fix the belt of magazine, the rounds to the weapon system there. Yeah, it's not advised to do that, guys. Not advised at all. If you've got bipods on your on the weapon system, use it. You know. That's not the right way to fire. Skottlossningen är att Anna skjuter på misstänkta punkter just nu. Men i sådana här situationer så brukar de ha tendensen att skjuta väldigt mycket efteråt också. Det är lite psykologikrig på det, att skämma incidenterna ifrån platsen. Yeah, scaring the enemy insurgents away, I get that. I've never been taught that in the Royal Marines, but what we would rather do is conserve ammunition in case you need to fight again. We've never had to kind of do that before to scare people away. If you've already taken the advantage in the area, then it's job done as far as I'm concerned. Supported us. Yeah, it took the fucking antenna now. All of me got me on them. But the time after 5 days. Now we have to think about the next movement. We have to secure this place.
Vi hade en fin styrka, de var inte stor, bedömt till 34 stycken. Ingen har blivit tillfångatagen, sårad eller dödad. Bedömt till alla flytt. Men vi har inte sett några blodspår. Vi har ett stridspar på höjden som kollar det just nu. He's cool, man. I like the way his mannerism is and the way he leads people. He's really cool, calm and collected. Just the way officers are supposed to be, guys. He's almost a model for that respect in terms of how he handles himself. I like him. Was there here? Yeah, he was here and shooting, yeah. He says nearly he was killed right over there. Okay, they have a close shot. You was there? Yeah. Okay. There is an act. It was a close one. شما میگن نزدیک ترین نفر بودن اولین کسی که اینجا بالا شد ما بودم یا ای واز دی فرست گای کلایم وای دیدنت یو شوت هیم سوری وای دیدنت یو شوت هیم چرا میگه خی نزدم زدم زیاد زدم نخواد شات مانی بولتس بات بات نون مور اون تارگت نو یو بات Att ta en höjd, det är en otroligt svår uppgift, väldigt komplicerad. Yeah, we just talked about this, guys, as well. It is extremely tough to take any position from when they've got the height advantage. It's a little bit easier when they're obviously not shooting back at you as much. Like, that wasn't too difficult in the sense of they didn't really have that much opposition, guys, because they fled the area like any sensible person would if you've seen that force coming towards you. Vi ser att bra jobbat. Dels så har man en oerhört känsla för att det är ett kraftigt hot. Det är saker vi inte kan förutse. Folk kan bli skadade och kan bli döda i det här läget. Repetera antal. Klart. Inget blodspår eller någonting där uppe. Jag var inne i kamphus nu. Två sovplatser, varmt och mysigt som fan, kokplatta, mat, drömt uthållighet, evighet. Med tak över huvudet också. Ja, inomhus, varmt, värme, inne där växlarna är. Ericsson-växlar är också här nere. Farid! That's awesome. So in the fuse box were Swedish Ericsson fuses or something like that. That's, man, that's amazing. I wonder what the purpose, the full actual purpose for having two enemies there on that mast to defend that mast. I wonder what strategical reason that was for. Obviously, it was to control the area and the mast and stuff like that. But I wonder what the actual reason was, you know, the more in-depth one. If you know, guys, drop a comment in the chat. Då har du Sead faktiskt. Fan blir det? Nu nordlig riktning. Då har vi Sead där. Och Kaflaton som jag... Men vilket jävla skitland det är. Så långt man ser så är det bara bajshögar. Helt otroligt. Men det är rätt mäktigt liksom. Det är, ja, det är det. Det är jordhögarna här. Och sen blir det de här höga bergspartierna. Ja, man. Samtliga marschfärdiga, marschfärdiga. Bedömt 10 minuter innan patrullen som är på höjden är tillbaka. Därefter påbörjar vi marschen ner. Slutkom. Vi rullar nu. Det är 3 timmar kvar till mörker, vi måste rulla nu. Poliserna som skulle försvara höjden och upprätta en postering vid masten har redan gett sig ner för berget. Vad sa polischefen nu? Vakterna är inne där. Police have gun? What the fuck? Shit. Yeah, shit! Jag är själv på. Har du skällt på polischefen? Ja, de visste jobba. Det var vakterna inne för helvete. Och sa ingenting. De visste det också. Ja, och luftresal på dem. 3 stycken. Den är med norska arbetarna där. He says if we stay in this area longer. Yeah, I'll call us. Hobas. Yeah, I call them. And I tell Peter to bring all the ANA back as well. När vi väl har tagit masten och har försvarat terräng där. That is absolutely insane. Var ju tanken att ANP skulle kvarstanna på plats för att bibehålla säkerheten där uppe. Och det är
polisens ansvar i det här. So, let me get my head around this. The sole purpose of them taking this area was for the ANP to stay behind and secure the area. After being led by the Swedes and assisted by the Afghan National Army, they've managed to successfully take the mountainside where the mast is. No one was injured on their side, thank God. And the ANP, the main reason they've done that, decide to go. You could not write this, guys. You couldn't write this stuff. It's absolutely insane. I can't believe what I'm actually watching. That's crazy. It just goes to show the struggles that were in Afghanistan still exist, you know. Because these stories, you keep on hearing it all the time, don't you? Det här läget. De var inte alls beredda. De hade inte alls den informationen. Så gör vi bedömningen att det är ingen bra idé att kvarstanna där. För att då kommer vi ha soldater som fryser ihjäl istället. Svenska soldater lämnar masten och möter upp militären Ana strax nedanför. Att försvara masten var polisen ANP:s uppgift. So how has the day been according to you? Has it been a good day? خب به نظر خودت امروز چطور روز بود؟ مگه روز خوب بود؟ نه امروز روز خوب بود. Yeah, it was good day today. I'm very glad to hear. Do you think that this will help the security situation in your village? Tyvärr så blir det ju så att när vi går upp på en höjd på det där viset och tar masten och sen lämnar den utan någon personal kvar, så kan man ju förutsätta att när man inte håller en terräng som man har tagit, då har man ju förlorat den. Så att med all sannolikhet så har de tagit tillbaka deras compound som de har där vid antennen. Crazy. Frågar du Ana så tycker de ju att det var en lyckad operation för att man tog antennen. Frågar du andra så kommer de säga att det var bortkastat i och med att vi lämnade den direkt. Yeah. Så att beroende på vem du frågar kommer du få olika svar. En del sa att det finns ingenting på topp. Okej, okay. Hur många? Some insurgents. So the back there already. Okay. Absolutely crazy. What a waste of time. What a waste of time, effort, resources and putting people's lives in danger as well, guys. You could not write this. En grupp alltså bedömt. Nej, men är de där uppe så gör de inte mycket skada. Ja, okej. Okay. Vi tog masten. Vi hade en strid där uppe. Vi löste det. Vi säkrar platsen, lämnar ut till polisen och lämnar. Så militärt sett så har vi gjort vårt. Crazy. Right, guys, we're going to pause it there and I'm going to put it back on the main screen. That last bit, guys, I can't believe that the ANP didn't stay behind, but we went through this. The mentality, the mindset is completely different, troops, with these individuals. And I feel sorry for the Swedes having to go through that, risking their lives, mentoring, guiding the ANP and the ANA to be able to take that mountainside just to be wasted at the very last minute. 30 minutes later, they're getting fired on from the same position. That's a big, massive loss in my opinion. What do you think, guys? Drop it in the comments below. But, I just want to say thanks for stopping by and watching this, guys. If you've managed to make it this far, please smash the like button. Please subscribe to the channel. We're literally nearly at 7,000 subscribers now as we speak. So hopefully we can hit it as it's premiering. And I just appreciate each and every one of you guys. If you want to see me play on Twitch later on, please join the Twitch. The link is in the description. And if you want to join the Discord to chat to myself or over 600 others on there, please join the Discord, guys. It is really, really fun. Okay. But yeah, thanks for stopping by, guys. And if you've managed to donate today on the channel, thank you. I really do appreciate your help. Have a nice one, guys. I'll see you later on Twitch. Take it easy. Bye.